Okay, let's go for another one. Okay, so hoppas vi vinner den här gången. Hang on, I'm coming. I'm in trouble. Fuck, who's the bomber? Nu. Jag går inte fram dit, för då blir det bara... Jag vill hitta någonstans så jag kan gömma mig. Bomb is down. Här får jag gömma mig. Now I can use some help over here. I got the bomb. On my way. I hear something. Kan vi vinna den här matchen? Det är... Nej! Ja! Nej! He's got the bomb. Ja. They dropped the bomb. Headshot på en av mina. Jag är blå och de är röda. Ha! Got ya! Ja, jag står här och väntar på er. Nu ni kommer bäst ni vill. Eller jag kanske inte ska göra det. Jag är ensam bara. Ja! Han svår tryck. Bomb has been planted. Bomb has been planted. And where is the fucking... Ah! Måste hitta skiten också. Det är ju så lätt menar jag. Nej, fan! Jag vet inte... Okay, let's go. I'm gonna camp. I'm gonna guard outside me. Sounds like a plan. I got your back. Okej. Hallå? De bara, nej, vi skiter i mig och så bara springer iväg. Det känns väldigt snabbt. Var är sniper? Taking fire, need assistance! I see the bomb. Hang on, I'm coming. Aj! Fan! Nu blir jag sur. Yikes! Need help! Help! On my way! Need help! He's got the bomb! Ja men sjut... Baa! Vi är tre mot massor. Snälla, säg att de inte vinner den här gången. Va? Varför står han där på? Roger, affirmative. I'm coming. Ja, vi är två. Två, tre, fyra. I can need some help. Ja. Åh, så tätt han är! Åh, så tätt han är! Jag går bara... Nej, fan! Nej, vi har inte vunnit någon gång, nej. Det kanske blir lite svårt. Inte förrän jag får kött. Okej, spring ner dit, spring ner dit. Outside. Spotted a delivery boy. Oh, man, fuck you! Oh, man, fuck! Oh! Jag vet inte om någon chans, verkligen. Roger that.
Oh. What the hell? I'm not here, I'm not. Uh-oh. I could use some help. Taking fire, need assistance. I'm coming. Vi dör ju som flugor. Och då bara jag satt bomben, eller? Ja, då. Fan. Ventilation system. Men kan ni flytta på er då? Nej. Vi dör. Så kul, vad hade vi? Jag tror vi är rätt steka, ja. Fan.